Bokbussen stannar vid Kronovalls vinslott i Skåne. En plats för njutning och vällust kan man säga. Och det finns massor av böcker om vällevnad förstås. Den här till exempel, De sju dödssynderna, kokbok för livsnjutare. Birgitta Stenberg och Filip Sandén ger råd hur man lagar mat för frosseri, kättja och lättja. Peter Mails, Den perfekta omeletten, en kulinarisk resa genom Frankrike, handlar om hur man i Dalarna får blåbärshoppa när man åker Vasaloppet. Men i Frankrike så får man ett Bordeauxvin om man springer maraton. En kocks bekännelse av Anthony Bourdain handlar om avslöjar hemligheterna inom de fina krogköken. Kocken är full och galen. En bok som kan avskräcka en njutning ibland kanske. Alldeles strax så ska vi lära oss hur vi tar en sup med stil. En vissamling om alkoholister och prostituerade i 1700-talets Stockholm. Så kan man beskriva Bellmans Fredmans epistlar. Och det låter ju inte särskilt uppbyggligt. Där finns också mycket skam och elände, fyllbultar som ligger i rännstenen och önskar att de aldrig blivit födda, horor som arresteras och förs till spinnhuset. Men det märkvärdiga är att de här figurerna, de blir ändå ett slags gudomliga gestalter, invånare i Venus och Bacchus rike. Centralfiguren där är förstås urmaka Fredman, brännvinsaposteln, som i sina ord och sin musik skapar en värld omkring sig så att han kan göra den smutsigaste krog till ett heligt tempel och den olyckligaste hora till en kärleksgudinna, till Venus själv. Denna märkvärdiga trollkonst kan man nu uppleva över hela världen, för att just under de sista åren så har Fredmans epistlar översatts till en mängd olika språk och han sjungs över trubadurer över hela världen. Lyssna på musiken. Den finns nu i massor av underbara inspelningar. Men läs texten samtidigt. Helan går, sjung hopp, fadrallan, lallan, lej. Det är en av snapsvisorna som finns i Kristina Mattssons Från Helan till Lilla Manasse, den svenska snapsvisans historia. Och Helan går, det är väl nästan en nationalsång? Ja, det tycker jag man kan säga. För att om du skulle börja titta hur många som kan den så tror jag att 98% av svenska folket kan nog vara med och sjunga Helan går. Mm. Strindberg tyckte att det var det. Han tyckte att det var det. När han noterade hur den sjöng så sa han just att det var nationalsången. Mm. När du har gått igenom alla dessa skålvisor och snapsvisor, är det ett kulturarv eller är det bara trams och skoj? Det är absolut ett kulturarv och faktum är att om man sjunger snapsvisor så för man en mycket, mycket gammal tradition vidare. Går tillbaka ända till medeltiden att vi har sjungit när vi har skålat. Vet man hur det började? Nej, man vet inte hur man börjar och det är tjusningen med att vara visforskare. Men det började långt tillbaka i tiden med egentligen en annan typ av visa än den som vi idag sjunger som snapsvisa. Vet man varför då man sjöng? Ja, jag tror att man sjunger helt enkelt, eller jag tror att man sjunger fortfarande därför att man vill besegla så att säga en gemenskap. Det handlar om att samla styrkorna inför detta intagandet utav brännvin. Mm, men det är ju bara vi som gör det. I Sverige och Finland, svenskar. Utanför landets gränser så gör man det inte. Numera så är det bara vi. Men går du långt tillbaka i historien, den gamla skårvisan, så är det här en företeelse som du hittar över hela norra Europa. Mm. Men det är lite tvång över det här också, för det är, alla måste dricka. Man kan inte sitta utanför och inte dricka. Det är lite obehagskänsla över det. Det är lite obehagskänsla och det går tillbaka till de gamla dryckessederna när du drack och skålade därför att du ville besegla en slags förbund. Och då får du ju inte svika. Alltså den som sviker ut i dryckium sviker och i andra styckium. Så därför är det viktigt att alla är med. Det är en typ av dryckesterror helt enkelt. Mm. Är det någon kvalitet på det här eller är det bara skräp? Kan man kalla de här visorna för poesi? Nej, det kan man inte. Det är urusla texter de flesta. De är förfärligt dåliga och de tål inte någon närmare kritik faktiskt. Inte någon analys eller något. Man kan möjligen skoja åt dem. Nej, det som är spännande det är faktiskt hur traditionen har förts vidare. Alltså vad det är som gör att vi sjunger och hur visorna sprids. Det tycker jag är roligt. Mm. Hur sprids de då? Olika sätt. Fortfarande muntlig tradition. Det är en av de få
delar i den svenska traditionen som sprids på gehör, att man lyssnar och lär av varann. Men sen så spelar även tryckta texter en roll, och idag spelar internet en viss roll också. Vilken är den äldsta snapshusen, kan man säga det? Hedangård. Hur vet man det? Det vet man därför att den är så helt och höljd i dunkel. Nej, jag tror att det är Helangård. Naturligtvis vet jag inte det. Det är klart jag inte vet. Men Helangård är i alla fall en visa som vi fortfarande idag sjunger. Är det någon som har försökt stoppa det här? För det är ju ändå tveksamt att tvinga folk att dricka sprit, för det var det handlar om. Ja, men visst. Alltså, ja, man kan säga att har man försökt stoppa det, då har det varit enskilda nykterhetsgivare som faktiskt har sett visan som ett springande orsak till att man alls dricker. Det var väldigt vanligt till exempel i studentkretsar på 30-talet att det fanns den typen av opinionsyttringar för det här. Nu är det väl egentligen inget problem längre, för att dryckesvanorna har ju börjat ändrats. Mm. Så att visan har nog ingen förödande betydelse där längre. Mm. Från Helan, den kan alla, till Lilla Manasse. Vem är då Lilla Manasse? För det är alltså alla de 12 suparna. Ja. Helan, halvan, tärsen, kvarten, kvinten, rivan, rafflan, rännan, smuttan, smuttans, unge, 15 droppar och Lilla Manasse. Men vem är Manasse? Det är Lilla Manasses bror, för det är den 13:e snapsen. Men har någon överlevt den 13:e snapsen? Ja, det finns dessutom en 14:e som heter Kreaturens återuppståndelse. Nej, det är väl så att man har roat sig med att döpa snapsarna helt enkelt. Och om man har tagit sig fram till de här, det har jag ingen aning om. Hur många brukar du klara av? Ja, jag brukar nog faktiskt bara klara 2. Ja, Barbara Wein, jag säger bara Barbara Wein. Ödesdiger vändning, en av hennes absoluta toppar. Barbara Wein är egentligen Ruth Rendell, men under pseudonym. Hon skriver lite mer psykologiska deckare som Barbara Wein, inte Wexford, och ja, det är lite mer pusseldeckare. Det här är en lysande roman. Det handlar om en ung pojke, 19 år gammal, som får ärva ett herresäte. Och han flyttar dit. Bara på kul så där, för att stanna några veckor istället för att åka till Grekland tillsammans med en kompis. Men de får ont om pengar, så att det blir de försöker fixa ett litet kollektiv. Och det är bara det att redan från första sidan så känner man på sig att hum. Och fler människor blir inblandade. Det kommer små antydningar om att ja, men det där var inte bra. Och då kom de ihåg, och det mindes han, och det vill han inte minnas. Och det är väldigt svårt att skriva så. Därför att man ger förhoppningar som inte infrias för det mesta. Men Barbara Wein kan infria ens förväntningar. Och man liksom, ja, man mår illa till sista meningen. För det är så hemskt. Jag har läst en bok som heter Den gamla havet, som är skriven av Ernest Hemingway. Och den är en jättebra bok som handlar om en gammal man som är ute och fiskar. Men han får ingen fisk tyvärr, så han har otur, så alla fiskarna i hamnen där får fisk. Och ja, men det är jättespännande. På slutet får han en jättestor fisk som blir uppäten av hajar. Ja, nu ska jag inte säga mer, för att då blir det inte spännande att läsa boken. Men jag tycker att ni ska läsa den, för att det är en jättebra bok. Och lättläsaren också. Ja, äta bör man, annars dör man, det vet vi. Men mat är viktigare än så. Det lär man sig Pia Gads Mat i myt och historia. Bland annat så handlar det, Pia, om ekorre, eller en god larv, eller en god gråsugga. Det här är saker som går att äta, som är nyttiga, men som är tabu. Varför blir en del mat tabu? Mm, kan man verkligen undra. Kan du föreställa dig hur det skulle gå för den krogen som vågade servera grillat marsvin i vårt land? Mm. Men på Andernas sluttningar, där finns det små trädgårdar där man faktiskt föder upp marsvin för att äta. Och aztekerna, de födde upp hårlösa hundar för att de skulle bli lättare att tillaga. Vi kan inte tänka oss hundar. Hur kommer det sig att en del mat accepteras och en del annan inte? För det går att äta. Jag tror att det är viktigare
för tanken än för gommen. Egentligen det som vi uppskattar smakmässigt. Vilken bästa kalasen i världshistorien? Har du några på lager? Ja, jag tycker att den i Nürnberg som den svenska regeringen bjöd på efter 30-åriga kriget var vansinnigt maffig. Hur såg den ut? Det tog 5 timmar innan man kunde komma överens om hur man skulle sitta. För det var viktigt. Rangordningen, vem som satt var någonstans vid alla borden. Men till slut så kom man i alla fall på plats i de 6 olika salarna. Och det var 120 rätter som bars in i 4 stycken olika dukningar. Det var soppor och bakverk och fågel. Och du kan tänka dig vilken maffig parad det måste vara med de här servitörerna som kom varannan bar på en uppspänd svan och varannan kom med en uppspänd med påfågel som hade uppspänd svan, som heter det, stjärt. Mm. Och de kom trampande in där. Det måste ju varit oerhört maffigt att se det. För där är måltiden politik. En fest är en politisk markering alltså. När påven bjöd den abdikerade och därefter konverterade svenska drottningen Kristina. När han bjöd henne på middag när hon kom till Rom, då var det ju en politisk markering. Jag menar, 386 rätter. Det är ju inte för att de var himla hungriga. Nej. Utan det var ju för att markera den oerhörda vikten som den här händelsen var. Att hon kom dit, hon var dotter till lejonet av Norden, påvekyrkans absolut största fiende, Gustav II Adolf. Att hon hade konverterat och abdikerat, det var förmodligen påvekyrkans största triumf mot protestantismen. Just det, eller åtminstone en av de största triumferna. Så att det markerades med detta överväldigande antal rätter på 4 timmar, tänkte jag. Alltså där måste det ha gått undan. 2 minuter per rätt. I den här boken så finns det också en mindre sensation, för här finns odödlighetsdrycken med recept. Mm. Vad är receptet för odödlighet? Det är egentligen receptet på persernas heliga dryck Soma, eller Haoma som den också heter. Och det är egentligen den växt som man får efedrin ifrån, Ephedra vulgaris. Som man behandlar på ett särskilt sätt och så låter man den jäsa i honung och någon mjölk eller vatten. Och så, ja, när det är klart så dricker man den. Och lever för evigt. Man blir i alla fall en man med som har kontakt med gudarna. Den kan se ut på många olika sätt, möbeln som rymmer våra böcker. Men den okrönte kungen heter Billy. Ingen vet hur han fick sitt namn, men det är här i Kättilstorp i mörkaste Småland som han blir till. Det började redan före Billys tid med ett brev från Ingvar Kamprad. Ja, det hänger en tavla på väggen där. Där hans fru skriver till mig och frågar om vi kan leverera möbler. De skrev det brevet 1952 och då var första gången jag egentligen levererade, och då var det en anställd på IKEA. Och då, vi brukar alltid skoja och säga att 1952, då var vi mycket större än IKEA. För då var vi nog 8-10 stycken. Fabriken har växt sedan dess. Idag jobbar här över 200 personer och gör 8 billigbokhyllor i minuten. Möbelfabrikör Gyllensvan har fyllt 83 och sönerna Mats och Erik har tagit över. Idag är det 100% IKEA. Det är det. Och det är mycket bokhylla? Det är mycket bokhylla. Jag tror det är 60% billig bokhylla, va? Jag tror det. 60%. 60. Men hur många billig bokhyllor gör ni varje dag? Vi gör varje dag, vi gör 40 000 i veckan ungefär, billig, inte bara bokhyllor då, utan även delar, överhyllor till billig och löshyllor till billig och billig hörn. Så 40 000 i veckan ungefär. Så vad betyder billig för er? Det betyder väldigt mycket, med billig bokhyllor för oss. Mm.
du Billy själv hemma? Ja, det har jag. Och du? Jag har Billy på bild också. Formgivaren är okänd, men 1978 var det år som Billy såg dagens ljus. Sedan dess har det sålts nästan 30 miljoner Billy-hyllor världen över. Billy har lika bra försäljningsutveckling även i Asien som i Nordamerika som över hela Europa. Så att kunderna verkligen gillar bokhyllan. Enkel, väldigt enkel, lätt att sätta ihop och. Och så den är ju billig. Men framtiden då? När böcker kan läsas på internet? Här på designavdelningen funderar man över hur Billys arvtagare ska se ut. Vi lever inte längre på samma sätt som vi gjorde kanske för 30 år sedan. Att vi köpte ett hus och sen bodde vi i det huset under en längre period. Utan vi har en benägenhet att flytta. Och det innebär att den trenden att det ska vara en lätthet med att flytta och en flexibilitet är det som är ett av framtidsorderna. Ja, här har vi en framtidens förvaringslösning. Det bygger på utifrån tänket med mobilitet. Där vi är inne på en resväska. Väldigt enkelt kan ta med oss basfunktionerna i ett vardagsrum som ligger nedpackade in i resväskan. Och med ett par enkla handgrepp så kan man få sin bokhylleförvaring på detta sätt. Och förvaring utav kläder och strumpor, vad den än kan vara. Och en täckt fin förvaring. I väskan så har vi även en sovdel och en bordsdel. Flexibilitet, mobilitet och nylon. Är det dags att ge bokhyllan Billy en värdig begravning? Så även om det var så att vi skulle försöka döda Billy totalt i sortimentet så tror jag att vi skulle få en folkstorm. Har herrskapet hört det här förut? Ja. Ja och nej. Ja och nej. Både ja och nej, hur ska vi tolka detta? Ja, verk är 100% sicker med som liknande. Något som liknade? Ja. Jaha, men det kan vi snirkla oss fram till. Nej, vi vet vad det här ska vi veta. Vad ska vi börja med? Att det är en klavertrio. Nej, flöjtetrio. Nej, klaver, flöjte och cello, selvfølgelig. Från 1819. 19, ja. Sa du det? Ja. Ja, det är på pricken, då vet du vad det är alltså. Carl Maria von Weber. Ja, det är alldeles riktigt. Det är en trio av Carl Maria von Weber. Fast han hade egentligen inte rätt att heta von, för det var hans pappa som hade hittat på att göra honom adelsman. Det var alldeles falskt. Ett stort falsifikat. Han hittade ingenting annat än Carl Maria Weber. Ja, så minns vi honom. Musikpedagogen och programledaren Sten Broman. Men det var en man med många kostymer som du, Karl-Håkan Larsén, skriver om. Ett citat som finns i boken är att det var en fenomenal liten tokfan. Är det rätt? Ja, Sten Broman är ju en lustig person med olustiga drag. Vilka? Han kunde vara väldigt kategorisk. Han kunde vara elak både när han skrev och när han talade. Och omdömena liksom stänkte i väggen. Mm. Men det är också en livsnjutare, eller hur? Dyr mat, dyra hotell. Är det sant eller är det myter? Det är alldeles rätt och det gick åt mycket pengar för hans livsföring. Det hängde samman med att han betraktade sitt liv som ett konstverk. Och han skulle ha kvalitet i allting och det kostar ju pengar som bekant. Mm. Det låter som en levande installation. Ja, det kan man säga. Jag
tror att han ville uppnå en helhet verkligen, alltså, med sin musik, med sitt sätt att leva. Sten Broman har ändå tre skuggor, kanske man kan säga. Han gjorde ett akademiskt fiasko. Ja, det gjorde han. Han var för djärv och man kan väl säga att både han själv och hans omgivning i viss mån var omdömeslös. Han var 25 år, försökte disputera och doktorsavhandlingen var inte bra, det kan man lugnt påstå. Och det blev ju ett märke för livet att han underkändes i den disputationen. Han kom aldrig över det. Sen skrev han en generalusel roman. Någon har sagt, en recensent, jag tror i Dagens Nyheter, att det här är Sveriges sämsta roman. Oj. Ja, det måste ha varit någon som har läst mycket. Och 1968, vänstervågen då, det passar väl inte Sten Broman? Nej, han skulle vara avantgardist som konstnär, men han var inte populist i någon som helst mening. Och han var framförallt inte folklig. Men i din bok så handlar det mest om Sten Broman som han själv ville bli min, nämligen tonsättaren Sten Broman. Hur stor var han som tonsättare? Ja, därom kan man ju tvista än idag, vare sig man är lärd eller inte. Hans produktion mot slutet av sitt liv var ju väldigt imponerande. Han skrev 9 symfonier på raken. Stor prestation, och man kan ju då fråga sig om detta bara är rutinmässigt hantverksarbete eller vad han kunde åstadkomma på ett djupare plan. Mm. Och då kan man säga att han var mycket noga med att följa med sin tid när det gäller tekniker, sättet att tonsätta. Han hyperradikaliserade sig, sa han själv. Och han hörde varje år ny musik för att inhämta de senaste trenderna. Och så övade han sig själv och skrev symfonier i den andan. Mm. Men därmed är ju inte frågan besvarad, alltså om han har skrivit bra musik eller inte. Det är en annan femma. Mm. För den spelas ju inte. Missar vi någonting? Ja, man borde åtminstone kunna spela den på CD. Det skulle inte vara omöjligt att ge ut Sten Bromans symfonier till exempel. Eller några prov på dem. Mm. Så att man verkligen fick ta ställning. Innan dess är det ju omöjligt att säga vad det är som är givande och inte. I din bok så handlar det väldigt mycket också om Sten Broman som en internationell gestalt, att han slogs för den svenska musiken verkligen. Svenska musiklivet har troligen inte haft någon större patriot. För han åkte iväg på de så kallade världsmusikfesterna som ordnades av ISCM, The International Society for Contemporary Music. Mm. Och där var han Sveriges stämma, denna hesa och kraxande röst. Mm. Och han var synnerligen aktiv när det gäller att främja svensk musik, svenska tonsättare, kollegorna helt enkelt. Och han var ju alltså en internationell röst. Han kände alla de stora tonsättarna. Han var du och bro med Bartók och Korda etc. etc. Och många tyckte väl att han var en pratkvarn. Men den lille skiten från Sverige kunde ju också genomdriva sina åsikter och göra sin röst hörd. En helt annan sak som man kanske inte känner till om Sten Broman, det är att han var folklig på ett annat sätt. Han skrev musik till Edvard Persson-filmer. Ja, alltså det är naturligtvis fel att säga att han inte var folklig, för att han hade andra drag också. Om man kan säga att Spex och Glada visor är folkliga, så hade han ju den sidan också. Och Edvard Persson-musiken och många andra filmer och ballettmusik och sådant. Det var naturligtvis, dels tyckte han var roligt, det är helt klart. Men han behövde ju pengar. Och där finns väl säkert en av förklaringarna, att han ägnade sig åt en lättare busa. Snälla du, här har jag ett liv. Det är allt mellan himmel och jord. Fast det har ju blivit en tendens att bli väldigt mycket mat, inredning och trädgård. För det är ju där jag brinner som mest då. Fast den inredningsbok som jag tittar mest i nu, det är en bok som heter Naturlig inredning. Som jag tycker är en väldigt spännande bok. Elisabeth Vilhede och Joanna Kopestik är det som har skrivit den här. Och den talar om så mycket bra saker för mig som jag dels då haft nytta av i sommartorpet i tänket. Alltså det enkla. Det här med naturmaterial och alltså förståelsen för alltså tingen utifrån det, ett naturligt förhållningssätt. Så det här är en bok som har inspirerat mig väldigt mycket.
och inspirerar mig hela tiden. Den tar jag fram nu och då. Har med mig i bilen och så vidare och så vidare. Så det är som en liten resekamrat också. En bok som handlar lite mer om mat. Mat är ju kul och viktigt. Och den här boken är så häftig för att den innehåller både mat och design. Den heter Gästabordet. Konst, form och måltid. Och den har med våran bygd här att göra väldigt mycket också. Den handlar om Bergslagen, alltså vad som rör sig, vad det finns för konsthantverkare och vad gott man kan äta på de ställen som finns runt om här då. Och sen konsthantverk som har en lokal anknytning, alltså det här att man hittar former från förr som man då på något sätt tar med sig upp i nutid. Så det är en häftig bok. Mycket bra bilder också. Sen har jag en bok, det finns en kvinna som har påverkat mig väldigt mycket som inte längre lever, hon heter Ellen Key. Och hennes tankar om inredning, eller jag kan säga så här, det häftiga med henne. Hon står där. Det häftiga med henne tycker jag är att hon har formulerat sig så tydligt i varför hon har gjort som hon har gjort med sitt hem då, som heter Strand och ligger Omberg vid Vättern. Det är inte hon som har skrivit boken, utan det är Ingela Bent som har skrivit boken. Men det finns mycket, mycket här i som hon har skrivit och som är upptaget. Och sen är det Ingelas sätt att tolka och se då. Hon har väl vistats en del på Strand, så hon har väl via väggarna fått in väldigt mycket Ellen Key och forskat i det. Så det är en häftig dam. Köper du mycket böcker? Ja, det gör jag faktiskt. Och nu är det ju så himla skönt det här med att böckerna blivit billigare. Och gå hem med den här tunga kassen när man har varit och hämtat de här böckerna då. Jag vet sällan att man känner sig så rik som då. Jo, möjligtvis när man har plockat mycket kantareller och bär en tom kasse va. Men det är en himla god känsla här att få lägga upp de här. Och gå gärna in på vår hemsida och få mer idéer om böcker. Bokbussen lämnar slottsmiljön och vi ses nästa vecka på en fotbollsplan. Vi ses då. Thank you.